Under Science Week har ju mitt intresse för arbetet inom framtidens industri har ju bara växt. Och här står jag med ingen mindre än Greta Braun som ska berätta lite mer om det. Vad gör du för något? Jag forskar på framtidens arbete på Chalmers i Göteborg. Så jag är doktorand där nu sedan nästan 3 år. Och ska hitta svar på hur jobbar vi inom framtidens industri. Hur förändras ingenjörers arbete? Vilka nya uppgifter kommer vi göra? Och därmed också vilka nya kompetenser behöver ingenjörer? Och jag hörde ju det här om Industri 5.0. Ja. Vad är det för något? Ja, det är många som pratar om det just nu. Det är ett nytt begrepp som EU-kommissionen har myntat. För att de ser liksom att vi behöver ställa om inom industrin. Vi har genom alla tidigare industriella revolutioner satsat på nya teknologier och verkligen fokuserat på hur kan nya teknologier effektivisera vår industri. Hur kan vi förbättra kvaliteten, hur kan vi liksom producera mer på kortare tid och så vidare. Så den första industriella revolutionen var ju ångmaskinen. Vi hade liksom plötsligt behövde inte vi göra allting med händerna utan maskiner kunde tillverka produkter. Sen kom elektricitet, vi kunde ha ett löpande band, det gjorde att vi även kunde jobba på natten till exempel. Tredje revolutionen inom industrin var ju präglad av robotar och elektronik. Så där var ju mycket liksom repetitiva uppgifter också som då en robot skulle kunna ta istället för människan. Och sen fjärde industriella revolutionen där vi kopplar upp allting. Alltså vi har massa sensorer på alla liksom maskiner och så vidare som gör att vi samlar in massa data. Big data, vi kan använda AI för att liksom analysera den datan och fatta bättre beslut. Och nu då till din fråga, Industri 5 som EU-kommissionen då har sagt nu ska vi faktiskt inte leka med teknologier utan vi ska använda de här teknologierna, men fokus i Industri 5.0 är då att skapa hållbarhet, resiliens och människan i fokus. Det betyder att vi ska ha en klimatsmart industri. Vi ska ha resiliens då mot olika disruptions. Så vi har ju liksom geopolitiska faror med krig som liksom gör att vi inte kan hålla igång våra värdekedjor på samma sätt. Det behöver vi förhålla oss till och även energi. Vart får vi vår energi ifrån? Och sen då den här tredje, human-centric. Hur skapar vi bra arbete för de som jobbar? Vilka nya kompetenser behöver de? Och hur skapar vi liksom välstånd för människorna i samhället? Intressant. Och vi pratade lite innan här om det här med skill gaps och vad ingenjörer behöver ha koll på, vad de tänker på, vad bör de kunna för att kunna ta sig an den här klimatkrisen. Vad har du att säga där? Ja, det är jättebra fråga och väldigt liksom viktigt att vi försöker förstå det. Det är väldigt individuellt, vad behöver varje person kunna? Just för att den här klimatfrågan är en väldigt komplex fråga att svara på. Idag så står industrin för ungefär 20% av koldioxidutsläppet, av hela världens koldioxidutsläpp. Så vi behöver hitta tekniska lösningar som kan liksom till exempel reducera energiåtgången och använda AI på ett smart sätt för att hjälpa oss att fatta bättre beslut och så vidare. Massa liksom deep tech som man pratar om, så vi behöver liksom för att lösa. Så det är dels liksom tekniska kompetenser som vi som ingenjörer behöver. Men sen är det också hur tänker vi analytiskt? Så man ska lära sig att tänka på ett visst sätt i den här komplexa världen. Så analytical thinking är en sån här typisk skill som också är väldigt värdefull att ha i liksom den här frågan om klimatproblemet. Och sen då det tredje. Som jag sa så är det väldigt komplext och vi behöver liksom jobba med massa olika människor. Så social skills är också en viktig aspekt i det här. Hur kan man kommunicera med massa olika människor och jobba i såna här interdisciplinära team? Och även reflektera tillsammans med andra. Och allt detta, förlåt, ska man då göra under hela sin livstid. Så det här lifelong learning. Så man ska hela tiden egentligen reflektera över var står jag idag?
vart behöver jag komma för att fortsätta skapa värde i den här frågan? Och vad behöver jag då lära mig för att komma dit? Så intressant, och tack för att du bara tydliggjorde det här, för att det är liksom, när man bara pratar om det liksom till ytan, så är det ju, det är mycket att ta in, det är inte kanske så enkelt att förstå alla delar. Så tusen tack för att du kom hit och gjorde det lite enklare för mig att förstå. Tack för frågorna.